klippan när man känner för det. Så man ska inte låta sig luras av det här gulliga utseendet. Lite ljusa toner är hon duktig på, fast hon tar dem inte så ofta. Sjunger mest ner i moll. Livet går ju i moll, vad vi pratar om. Så, lite dur nu skulle det kanske vara. Lite så bra stämma. Vad är hennes största utmaning i Polta, tror du? Ja, bra fråga. Det är nog innan att överkomma nervositeten. Mm. Inte kräkas. Inte kräkas. Inte kräkas. Ja, men vi tycker att du är grym. Fantastiskt bra. Du kommer ju tillbaka igen. Vilken tur vi har.